Ja men hallå, välkommen till dag 2 av julkalendern, lucka nummer 2, dag 2, ni fattar. Står i förrådet, för nu är det dags att plocka ner granen, men det är inga problem för de här bickarna. Så det kommer bli ganska lätt, och så kanske ni får hänga med lite grann och se hur jag sätter upp en gran. Ja, ni får se. Så där, då har ni fått vara med på mitt julpynteri med min sambo. Nu ska jag öppna en julmust och medan jag gör det ska vi kolla vad som döljer sig bakom lucka nummer 2. Kolla här. Ja, som ni såg så var det en V75-andel bakom lucka nummer 2. Och det ni ska göra för att kunna vara med i den utlottningen är att följa oss på Twitter och skriva ert Twitternamn i kommentarsfältet på Facebook eller i Discord-kanalen Julkalendern. Följer man oss så räcker det med att bara kommentera sitt namn på Facebook eller i Discord-kanalen. Och av alla som är med så låter vi fram en vinnare sen. Deadline 16.00. Toppen, då ses vi imorgon. Ha det fint. Ciao.